helgen typ, som jag säger, helt osminkat på ena ögat och inte på andra. Jag tänker att jag ska läsa min blogg ikväll, men har inte allt. Och sen så jag tar bort det. Det var inte meningen att jag skulle visa lite grann. Fick jag ska mer. Sen nu kan jag visa imorgon vad jag gör. Jag kommer knappast på det här ikväll. Primer, vad fan heter? Jo, primer. Så jag kollar på den vloggen igen. Men jag gillar den så det är skitsamma. Och det är tanken då att jag ska kolla på den. På något sätt. På något jävla sätt. Det är tanken i alla fall. Jag kollar sen till jag är fel. Men jag har se en sak som jag blev skitnöjd med. Som jag köpte för jättelänge sedan. Har visst den som jag älskar.